Skärgårdshavet från Åboland i öster till Åland i väster har begåvats med fler öar än de flesta länder på jorden. Skärgårdshavet är unikt och perfekt för den lilla upptäcktsresanden som bor i många av oss. Vi kan upptäcka vackra vikar och kobbar, sköna vyer både ovanför och under ytan. Vi kan också upptäcka intressanta spår av vår historia, från bronsålderns gravar till 30-talets skyddskårsmonument. Bäst av allt, skärgårdshavet är lagom litet för att låta upptäcka sig med egen muskelkraft. Kajaken är det bästa fortskaffningsmedlet om man ska upptäcka skärgårdshavets många öar. Webbsidan nagukajak.fi samlar rutter, bilder och filmsnuttar från paddlingsturer med Nagu som centrum. Ändamålet är att skapa kontakter mellan paddlingsintresserade så att vi kan paddla tillsammans, för det är både roligare och säkrare att paddla ihop med andra. Vi försöker både samla erfarna paddlare och locka nybörjare, för det finns många goda skäl att paddla. Vi har sammanfattat dem i 5 utsagor. 1. Paddla dig snygg. Du bränner fett, får en smidig kropp och en bättre kroppshållning. 2. Paddla dig frisk. Du vårdar hjärtat, vedrar lungorna och höjer motståndskraften. Du undviker ont i ryggen. 3. Paddla dig stark. Du tränar överkroppen och uthålligheten. Du orkar bära kappsäckar, flyttlådor och ölbackar. 4. Paddla dig grön. Du belastar inte miljön när du rör på dig med egen muskelkraft. 5. Paddla dig glad. Du rör på dig och frigör endorfiner. Det finns oräkneliga rutter redan om vi bara försöker räkna dem som startar från Nagu gästhamn. Ärnholm runt och Valmolande runt är bra att börja med. Med tiden kan man våga sig på längre sträckor. Skelö, Höxar, Sackholm, Kirjais, Pensar, Lillande runt, Stolande runt, Nöte. Förutöver destinationen kan man variera sällskap, dygnstidpunkt och hastighet. Med torrdräkt kan man paddla året om så länge det är isfritt. Inte ens regn är något hinder för att man ska ha det roligt med rätt klädsel. För mycket blåst och för dålig sikt förekommer väldigt sällan. Med kameror och GPS-ruttupptäckning blir upptäckandet av skärgårdshavet ännu skojigare, då man kan koppla ihop foton till snabbspolade beskrivningar av långa rutter, dokumentera mer eller mindre lyckade försök till Eskimo-svängar och efter upptäcktsresan följa upp exakt var på kartan man riktigt rörde sig och dela med sig av glädjen på Facebook, YouTube och egna webbsidor. På så sätt kommer man i kontakt med andra likasinnade. Må de så dela ens intresse för paddling eller för Nagu och skärgården i allmänhet. Kom du också med och anmäl ditt intresse för gemensam paddling på www.nagukajak.fi/kommed.